Hej Johan, Oskar Arleon heter jag. Jag undrar hur du skulle definiera ordet kristen. Vad gör en människa kristen? Hej Oskar, det är en central och spännande fråga du ställer om vad betyder kristen. Både vad ordet betyder och varför vi kallas det och vad som gör att man är kristen. Från början var det faktiskt ett skällsord. Det användes om den grupp människor som sa sig tro på Kristus. Och det omnämns första gången i apostlagärningarna i Nya testamentet. De kristna som benämnde så, de tyckte att det var helt okej att kallas kristna. Därför att man just bekände sig till Kristus. Så det har blivit den officiella beteckningen på oss som tror på Kristus och vill följa Kristus. Att vara en kristen, det är alltså att följa Kristus. Inte att man ska kunna svara rätt på ett frågeformulär om vad man tror eller ha en speciell kunskap. Det är att följa Kristus. Därför så är konturerna kring definitionen lite luddiga. Man är svårt att säga att den är kristen och den är inte kristen. Det man kan säga, det är att det är centrum på Jesus Kristus. Att tro på Jesus som Guds son, sådan som han presenterar sig i de fyra evangelierna i Nya testamentet. Och så som resten av Bibeln pekar mot eller förklarar. Martin Luther sa en gång att Jesus är Bibelns kärna och stjärna. Och när man säger så, då är man en kristen som vill försöka förstå vem Jesus är.